Thomas, 2-2 mot Skellefteå. Dina tankar nu? Nej, man, tycker, man är ju grymt besviken. Man tycker att eh, <laughs> vi, eh, vi... gör en okej okay match tycker jag ändå, men, men eh, de, får, de får göra två enkla mål och vi får jobba som fan för att göra våra. Så att, eh, jag tyckte att vi, vi skulle ha vunnit idag, jag tyckte vi var värda att vinna, men eh, nej, vi var inte tillräckligt bra. Och nu känns det som att man tittar på tabellen, långt åt bägge håll. Ja, det, det är klart att vi, hade, hade vi, vi sa ju att tar vi de här tre sista, vinner de så, så då tror jag garanterat att vi har kommit till slutspel. Nu, nu kanske vi är lite mer beroende av de andra lagen men, men det är skitsamma. Vi, vi har två matcher kvar och nu i Södertälje på torsdag det gäller det att vinna. Och, eh, sen har vi Frölunda borta, se till att vinna den också. Då har vi tagit sju poäng och det, det kan mycket väl räcka men som sagt, nu, eh, just nu är man rätt pissed. Vi måste ändå nämna en del positiva saker att ta med oss från den här matchen. Ja, det, jag tycker ändå att vi, vi, vi gör en bra match. Återigen, första perioden skapar ett jäkla tryck. Skellefteå får en kontring och en puck som studsar på, på oss och in i mål. Det känns, det känns lite som om matchen men eh, sen i andra, vi, vi, vi jobbar hårt men vi, vi dumjobbar lite grann och tyvärr får de göra 2-0 också. Sen, sen är ju faktiskt våra, våra ungdomar igen. Det är inte första gången den här säsongen som, som drar igång oss och skapar bra energi och, och får, krigar in en puck också. Sen eh, känns det som att vi har ett med chanser i sista men eh, vi vill inte in. utan vi, Josef sätter dit en och vi har väl bud på några fler men eh, tyvärr så, så räcker det inte hela vägen fram. Och vi måste väl också nämna Gabriels hemmadebut, 16 år. Ja, Han ser ut som han har spelat eh, tre, fyra år i nej De som vi har de är för jävla bra. Kryger har varit med ett tag här nu, Josef har varit med hela säsongen och gått från 50 center och just idag är han första center, så att, uh, och Sen framförallt Gabber då, som visar att han, uh, han har ingen lust att packa upp sina grejer från det här rummet. så att, uh, Det är bra, det, han var bättre än, än många andra idag.